Sure. Då är det start lopp 9. Nallebosör på innerspår i ledningen. Granskjöns Rosalind åkar på. Vi har 4 Duchess och 3 Ratatas Mikedo är det väl som backas ner då som fjärde möjligen. Sen är det fullträff mellan Mysland Light, Stubin, Bäckdalens Ninjo och Mr. Winchester som avslutar. Då har vi dem i första kurvan. Det blev gunga. Galopp för häst nummer 4. Nummer 4 galopperade alltså Duchess. Leder, det gör nummer 1, Nalle Bosör, som har nummer 2, Granskjöns Rosalind på utsidan. Sedan följer häst nummer 3, strular med travet en aning, 3an Ratatas Mikedo. Vi har bort långsidan i andra spår här nummer 2, Granskjöns Rosalind, som sällskapar med invändig häst nummer 1, Nalle Bosör. Sen följer då Ratatas Mikedo som på sin utsida har galopperande häst i nuläget, Krumsvrång. Hit och dit hoppar han. Nummer... Jag hoppas lite invändigt också. Det var nummer 8 jag pratade om, Bäckdalens Ninjo. Diskvalificerad häst nummer 8, Bäckdalens Ninjo med Sandra Dem. Det är Mr. Winchester som är framme i täten nu. Och där går vi ner på innerspår. Det innebär att vi har tagit ledningen i sista kurvan. Nummer 9, Mr. Winchester. Linnea Edler Paulsson leder före nummer 1, Nalle Bosör, Felicia Smith och Alice Sällstedt med Granskjöns Rosalind är 3 i nuläget. Men det kommer en häst invändigt som kommer att bjuda till strid om placeringen. Och då pratar vi om häst nummer 6. 3 invändigt för 6an alltså, mellan Bysla Light. Men i stor ledning ser vi häst nummer 9, Mr. Winchester. Där är 1 Nalle Bosör, där är 2 Granskjöns... Diskvalificerad häst nummer 4, Duchess med Tilly Sjölund. Då ska vi hoppas att vi får lugn och ro, ingen diskad häst för... innan häst nummer 9, Mr. Winchester, kommer i mål, Linnea Edler Paulsson.
resultat lopp 9, travtränare Marcus Pilsums lopp. Där vinner 9 Mr. Winchester och Linnea Edler Paulsson. Som är tränare, hon äger hästen också. Uppfödaren från Svanesund, hon heter Kenneth Antonsson, Mr. Winchester. 2 var nummer 7 Stubin, 3 nummer 2 Gransjöns Rosalin. 9, 7, 2. Linnea Edler Paulsson vinner med Mr. Winchester, den härliga lilla vackra kämpen. Grattis! Tack! Framgångsrikt år i fjol även i Monté. Är det samma planer i år att försöka vara med där? Nej, jag är lite för lång. Ja, men jag tänkte på hästen också då. Kanske det finns någon annan liten pygmé som kan rida? Ja, kanske. Vi får se. Vi får se. Normalt så ska han ju vara med i högsta klassen nu. Det blir sådana lopp nu. Han står ju tufft inne nu, men det är en tuff liten kille. Ja, det... Ja, han är lite i mellanklass. Antingen står en massa tillägg eller möter de hårdaste. Men det löser ni säkert med en sån här härlig liten kille. Grattis! Tack! Då har vi segerdefilering. Den galante Mr. Winchester, Linnea Edler Paulsson.